2-0-målet, och det här målet, det kan vi nog titta på ganska många gånger. Carl Söderström kommer säkert att kolla på det här par gånger. Ja, det kan han väl unna sig att göra. Kändes ju lite grann, jag undrar var det där verkligen meningen. Men när man tittar på det och ser repris så absolut, det är meningen hela vägen. Han söker. Kadewere. Ja, här går det undan. Tino Kadewere, kommer han till skottläge? Ja, det gör han! Tino Kadewere bryter dödläget i matchen! Se här, först tempoväxlingen. Och det är ingen som hänger med. Och så den här lilla finten. Det är bara att placera in matchens första mål. Bästa målskytten i Djurgården 2018 gör det igen. Tino Kadewere. 1-0 för Djurgården. Moja Turay tar bollen. Moja går själv. Moja Turay gör så här i debuten. Han gör 1-0 för Dalkurd. Mohamed Moja Turay. Bollvinst långt, långt ner i planen där Östersund blir lite grann på hälarna. Titta! Bara rött runt omkring. Bara rött runt omkring. Ändå vet alla spelarna om. Där finns det snabbhet. Där kan vi inte gå på för tidigt. Och så får han den där kvadratmetern extra för att böja in den i första stolpen. Utom räckhåll för Alikita. Och nu går klockan fort för Norrköping. Här kommer Saman Ghoddos. Som också är snabb på sin sida. Ja, han lyckas med den här finten. Ghoddos löper igenom! Och vilken mål han gör! Vilket mål han gör! På Saman Ghoddos. Fantastiskt nummer av Saman Ghoddos. Utmanar Erik Smith. Går på tunnel och sen rakt upp i nättaket. Absolut världsklass hela vägen fram här. Avslut och snurrar upp Smith på läktaren. Rätt upp i taket. 4-1. Och Johnson försöker rycka förbi. Det gör han också. Johnson kommer loss med bollkontroll. Och med sig också Mushekri. Johnson! Och Johnson! Det är en 20-30 meter ner på egen plan, halva. Innan han trycker iväg i en acceleration. Och det är ett viljemål, naturligtvis. Lite oroligt framför Hammarby-målvakten och så kommer kontringen Padiba. En av planens snabbaste spelare. En mot en läge, Padiba. Vad ska han hitta på? Ja, han kan avsluta. Dibba kommer igenom. Dibba skjuter i mål! Det är smart, de lämnar Dibba och Svensson utanför straffområdet. Det här är inte lätt heller att driva boll. Jag sa Moberg Karlsson var grym på det. Dibba vill inte visa sig sämre. Och vilken kontroll han har när han kyligt och lugnt håller i. Väntar ut spelarna. Ja, det är fruktansvärt bra. Nästa fight, den blir otroligt viktig mot Syrianska. Den är i botten på bortaplan. Oj, kolla på Moensa. Ska göra ett drömmål. Ja, men visst gör han matchens snyggaste mål här i Superettan den här säsongen. Och ja, ska man göra sitt första så kan man väl lika gärna göra på det här sättet. Ja, han drar förbi en, två, tre, fyra spelare. Och sen så dunkar han upp bollen. Dari. Åh, så skickligt! Oj! Vilken prestation utav Omar Dari som ger AFC ledningen med 3-2! Utöver det vanliga. Titta på det här. Han har tre Örebro-spelare runt omkring sig. Vänder bort allihopa. Och avslutet, högsta klass. Oj alla, återigen stark i luftrummet. Här är det Yassin, matchens enda målskytt. För att stänga den här tillställningen. Yassin kliver in i banan. Yassin gör på egen hand 2-0. Han gör sitt fjärde mål och det är så vackert. Helt på egen hand från halva plan. Med full kontroll. Tar sig in i banan, letar skottläget. Och så vrider han tillbaka den där. Ahmad Yassin visar att han är en väldigt bra spelare. Slarvas till Falkenberg, Toho med fart, Dixon i Toho på egen hand! Här har vi ett av AIK!
sitt första allsvenska mål. Och så här ser det ut. Slarvig passning i bortalaget. Och Dixon i Toho, han fångar upp den bollen och så gör han det här helt på egen hand. Slarvig passning från Tobias Karlsson. Dari hittar Boja. Boja ställs mot Per Karlsson. Lurar honom fullständigt. Boja Turay för AFC. Titta på detta! Vilket drömmål! Gjorde ett snyggt mål för en tid sedan mot Djurgården från distans, men där är ännu snyggare. Först lurar han Per Karlsson. Och så rundar han ner. Och så placerar han in bollen ur snäv vinkel. Det här är en högklassig aktion. Det är från Boja Turay. First Oscar! Then you spring for three! Simon Lundevall. Ja, Simon driver mot Linus här som måste kliva upp tidigare innan han kommer in i straffområdet. Han vågar inte gå på och så liten brickning åt höger och kommer in i plan och bara lägger in den. Väldigt, väldigt vackert av Simon Lundevall. Det såg enkelt ut. Paulsen. Hadiba sätter fart. I bortre delen av straffområdet centralt nu. Paulsen är där på egen hand! Och som han gör det! Och som han gör det i den 21 minuten, Björn Paulsen. Och Björn Paulsen. Ja, han har visat lite missnöjd med att han gav Lundevall för gott om tid. Titta på ett Elfsborg, relativt passivt försvarsspel. Bara för Paulsen överstega, inte riktigt det man förknippar tydligast med Paulsen. Rakt in i planen och sen gott om tid att vika den där i bortre krysset. Mycket fint fotbollsmål, ska sägas. Och Prodell. Viktor Prodell. Ja, titta, Prodell kommer. Titta här. Det är Bergqvist som inte alls hänger med. Och så är det ett klassavslut från Prodell. Som ju är en riktigt vass avslutare. Det vet vi sedan tidigare. Fel, men det blir rätt i alla fall. För här kommer Obasi. Och bara plöjer fram. Han plöjer in trea för AIK. Får ett motlägg här med sig. Ta med sig den där först. Sen är det svårt i straffområdet. Här är lite motlägg. Man har full kontroll på bollen. Försvararna vågar inte riktigt gå dit. Det är lätt att det blir straff. Och jag gör det riktigt snyggt. Bollen vid fötterna. Den studsar med någon motståndare. Man får den med sig ändå.